Nu ska vi göra någonting som jag har längtat efter väldigt länge. Du har tjatat. Ja, det är så att när man är i Namibia eller Sydafrika eller Afrika någonstans men så kan man inte undvika att bli bjuden på biltong. Ja. Och biltong är lufttorkat kött. Ja. Amerikanerna kallar det för jerky men något helt annat. Det här är mycket bättre. Och så har jag gått och funderat på, det här måste man ju kunna göra i Sverige. Ja. Och man måste ju kunna, man gör ju torkat kött uppe i dina, där du är från du kommer. Ja visst, gör man det. Det är mycket ren, mycket älg. Ja, precis. Så men nere, här nere i Skåne där jag befinner mig så finns ju inte den. Vi röker en massa och så vidare. Ja. Men lufttorkat kött, och jag vill göra det på vildsvin. Eftersom det har vi ju hur mycket som helst som man kan göra roliga grejer med. Ja. Så det är det vi ska hitta på idag. Och det är, vi börjar då med ett lår på vildsvin. Vi kommer använda... innanlåret och ytterlåret. Ja, och jag kan ju säga att jag har provat att göra med, det heter inte ytterfiléer, för det heter, vad heter det egentligen? Alltså sadeln eller vad vi nu kallar det. Ja, det är ju ryggen. Ryggen. Och det blir inte bra. Det blir ätbart, men det blir mycket bättre om man... Ja, det är grövre fibrer i lårköttet. Ja. Och vi ska, du kan använda även fransyskan. Men då gäller det att du får bort alla senor. Det är lite mer senor i det där. Okay. Lite. Men ytterlåret och innanlåret är inga som helst problem. Nej. Och så sen ska vi ju då torka i den där. Ja. Och det är en biltonglåda. Som är lite annorlunda. För att biltong går ju mycket fortare jämfört med om vi säger om vi tar ett, om vi ska göra det typ som en italiensk charcuterie. Ja. Den tar ju 6 till 8 veckor. Upp till 3 månader, va? Jag tar var det, 3 till 5 dagar. Ja, det är på grund av att du skär det mindre och det saltar. Ja. Så du ska stycka ner det, så marinera det i lite olika kryddor. Ja, och det... eller traditionellt ska vi göra det nu. Ja, vi ska göra traditionellt. Och vi håller ju på också att ta fram en kryddblandning som kommer att komma ut hösten 2020. Ja, förhoppningsvis. Och då är det bara och den att... hittar ni på jaktwebben. Ja. Och där är det enda grejen ni kommer att behöva göra då, det är att ni kommer att få till 2 kilo kött. Och då blandar ni kanske lite vinäger, det är det enda ni kommer att få blanda i, så alla kryddor är uppmätta. Och det är inte så mycket, det är ju vinäger. Salt, korianderfrön, svartpeppar och så muskad och socker, brown sugar. Ja. Och där är två ingredienser som jag har haft svårt att hitta, och det är ju korianderfrö. Ja, det kan vara lite svårt ibland. Det hittar du inte på ICA. Utan det får man beställa. Ja. Och sen är det maltvinäger som det ska vara enligt sydafrikanerna. Då. Ja. Men det går ju att köra med äppelcidervinäger också. Ja, visst är det. Men ska, nu gör vi det verkligen traditionellt. Ja. Och då blir det bäst. Jajamän. Då ska jag börja här. Jajamän. Kan de då? Så. Försöka ta bort... så mycket hinner. För att sydafrikansk biltong har ju lite fett. Och det blir inte riktigt bra. Jag tycker om fettet. Ja, det är en smaksak. Ja, men inte vildsvinsfettet. Ah, nej, det är en annan sak. Det är en annan sak. Lite för fatt. Ni som har varit i de här länderna vi pratar om har ju, och jägare då, har ju kanske då fått det som kudu. Blir väldigt bra till exempel. Och antilopvilt som helst. Eller så gör man ju det på nötkött. Och då kan man göra det på ytterlår. Det har jag provat. Jag har testat att göra med ytterlår från vanlig nöt då helt enkelt. Och jämför det med vildsvin. Och jag tycker vildsvinet blir bättre. Ja, då här har vi då innanlår, ytterlår, rullen och fransyskan. Och nu ska vi lämna fransyskan och rullen till någonting annat. Och så ska vi göra biltong bara på innanlåret och ytterlåret. Så nu gäller det att få bort alla de här senorna och hinnorna. Silver skin som det heter på engelska. Och så sen kommer vi att skära den. För om ni ser här så går alla fibrer rakt ner. Så vi kommer att skära den längs med här. När vi är klara. Och där är ju frågan, när man ser det här, hur ska man skära? Det är alltså, så här ligger fibrerna. Och då är det ju frågan, hur tjockt? Och det är det att, gör det tjockare, då tar det längre tid att torka. Men nu gillar det lite chewy. Ja, alltså de brukar ju på engelska brukar de prata om wet. Ja. Alltså jag vill ju inte ha det torrt rätt igenom, jag vill ju ha en kärna
där det är lite mjukt och lite ja, köttfärgat fortfarande så att säga. Va? Så jag tycker 2 centimeter max. Va? Men då är det där perfekt, eller hur? Ja, precis. Ja, vad trevligt. Då kommer det ta ungefär 3 till 4, max 5 dagar. Men sen är det ju det är personligt, va? Ja. Antingen vill man ju ha det helt torrt rätt igenom, va? Men det är som allting annat här i livet. Ja, och där är det så här. Då har vi de här två. Mm. Och vi kommer också att göra de här två. Men då får man ju ta ut dem lite tidigare. Ja. Det är ju så. Det är ju bara att hålla koll på. Man får ju titta till det någon gång, en gång om dagen eller sånt där. Och så är det ganska gott att göra så här att du får under 5 dagars period du kan äta biltong. Ja, alltså det är ju inga problem att bli av med det. Alltså jag äter ju tyvärr upp det här efterhand som det är klart i skåpet ungefär. Mm. Och då börjar vi saltet. Ja. Lite grövre salt. Ja, vi har gjort en liten blandning här nu så att... Och du har ju ett salt som det är lite grann nitrit i. Ja, lite. Det är Prague Powder number 2 heter det. Ja. Och det är ju bara för färgens skull. Ja. Men du har ändå inte så mycket nitrit så att för nitrit är ju... Det är inte speciellt. För mycket nitrit är inte bra för det. Men lite nitrit är bra. Ja. Och sen här har vi... Det här är brunsockret då. Ja. Muscovado, ljust muscovado. Mm. Och det är inte riktigt puritanskt om man nu ska fråga en sydafrikan. De har inte socker då, va? Men det har ju sina fördelar. Det rundar av smaken lite grann. Ja, precis. Mm. Och så sen skulle det vara så att du har lite för mycket salt i så balanserar det ut. Ja. Och nu ser jag att jag har gjort ett jättestort misstag. Jag har inte mixat mina örter. Just det. Så jag går iväg och gör det. Ja. Du har, vad har du för några kryddor? Här har jag korianderfrön. Ja. Och de är inte helt lätta att hitta. De får man beställa på nätet någonstans. Och så sen har jag en svartpeppar här. Och de här två har jag rostat före. För att få fram lite mer smak på det. Men nu har jag ju glömt det så nu går jag och mixar det här. Okej. Så. Då har du malt svartpepparn och korianderfröna i en vanlig kaffekvarn. Ja. Man kan ju mortla dem också, men det tar en jävla tid. Ja. Och när det är så här, skulle en sydafrikan säga det här skulle de garanterat skjuta oss. Ja. Men nu gör vi det. Ja. Så, lägger ner köttet. Och så sen är det ju det att jag gillar ju att inte dra på all kryddning i början. Jag tycker att man kan låta det här ligga. Det här ska ju ändå ligga i några timmar. Ja. Och man kan göra så här också. Göra det här och så vakuumförpacka det. Mm. Och då går det lite fortare. Okay. Men jag tycker att man ska se till att du får lite allting på. Vi ska dra på lite mer här. Sockret. Och det här är ingenting man behöver snåla med. Nej. Alltså kryddorna. Allting är ju frågan hur mycket koriander du tycker om, hur mycket svartpeppar du tycker om. Och att man inte får det för salt. Alltså, nej, sältan är ju det viktigaste. Ja. Och att man får den lagom helt enkelt, va? Så det inte slår igenom. Nej. Och så sen lite vinäger. Och vi måste då... Så. Och så får man röra om det här. Så det verkligen kommer in. Och så ska vinägerna har ju också en bakteriehämmande dödande. Plus att du... Ja, det är ju det jag älskar med biltången. Det är ju den här lilla vinägersmaken. Det balanserar. Va? Det balanserar. Ja. Då så ligger köttet och marineras i 4 timmar här. Jag tänkte bara vi kör lite snabbt med kryddorna. Ja. Korianderfrö. Jag har köpt de här på Österlenkryddor. De säljer på nätet. Ja. Det ska vara frö, ingenting annat. Det finns ju blad och sånt också. Men inte. Och sen så har vi ju... Traditionen bjuder ju att man har maltvinäger eftersom det är anglosaxisk grej det här. Ja. Och det vet du, det är ju pommes frites och allt vad de har på året. Men det går ju knappt att hitta i Sverige. Ja. Men det här är faktiskt... otroligt gott i pommes frites också. Ja. Malmö vinägerfabrik gör faktiskt den. Ja. Får man inte fatt i den så kan man köra vanlig äppelcidervinäger, det har jag gjort. Ja. Sen har du det här saltet då. Det här köper jag från USA. Det är inte rent nitrinsalt det här. Det går att köpa på nätet för vanliga dödliga också. Det är häll upp lite, för det var så jävla läcker färg på det. Ja, visst. Så jag tycker det
Om man nu tycker, och man nu varför tycker... de har det rosa. Och, så det är... Ja, det är på grund att vi inte ska kunna ta fel. Ja. Jaha, okej. Okay. Det är därför. Ja. Det är en säkerhetsåtgärd. Ja. Mm. Och i USA så är det ju så att du måste ju passa det. Ja. Det gör. Så... Och det här är då 96% vanligt salt. Ja. Och så sen 4% nitrinsalt. Ja. Ja. Nu är det ju overkill. Man, precis som alpinägon kan man byta ut det här mot vanligt flingsalt eller grovsalt. Utan jod då. Och då får du en... Nej, det blir en liten annan smak på det. En bitter smak. Ja, precis. Så jodfritt salt går jättebra. Ja. Och lite grovare. Ja. Och så svartpeppar. Och det vet vi alla vad man kan köpa det. Moskva och socker. Ja, om man nu vill det. Ja. Och nu är det så här att vi ska ha kvar de här. Ja. För ni har inte använt allt. Har vi inte gjort. Så det vi har fattat rent det. Ja. Ska vi dra på lite mer. Ja. Och verkligen trycka in innan vi går in i lådan. Okej. Okay. Då går vi om någonting annat så länge. Ja, kanon. Då har det gått några timmar. Ja. Och då får ligga marinera till sig i kylen. Ja. Så, det ser jättefin ut. Ja. Så lägger vi bara ut dem för att få bort lite vätska. Ja. Och så sen kommer vi att krydda dem lite grann på. Och så sen på krokarna här. Kan vi prata lite om torkskåpet här så länge medan du fixar det under det här. Den här har du ju byggt själv. Yeah. Och den bygger ju på att det finns en USB-fläkt som drar luften igenom. Yeah. Och sen har du satt en lampa. Yeah. Vad kallar du för? Varanlampa. Ja, det är för, vad heter det nu? Akvarier. Ja. Eller terrarier heter det väl. Mm. Och där är det så här att jag har en fläkt som drar in luften där nere. Och så sen en fläkt där uppe som drar upp. Så du får cirkulationen hela tiden. Ja. Och lampan är så att du kan slå av lampan. Har jag också gjort. För det får ju inte torka för snabbt. Nej. Och då om det blir för varmt. Och det är ju så att i Sydafrika där. Det hänger de ju bara upp det i köket. Ja. Och så får du ett luftigt kök helt enkelt. De har ju inte den luftfuktigheten som vi har i alla fall i södra Sverige. Nej, så att, och därför är det ju bra att ha lampan i. Ja. För att den... Så det bygger på cirkulation. Och luften cirkulerar hela tiden. Jag har en annan modell då som är lite enklare då. Som bara är ett par gamla datorfläktar. Yeah. Jag tror vi gör ett filmklipp om de här apparaterna i senare skede. Ja, men är det luftcirkulation så kommer det köttet att bli bra. Mm. Helt enkelt. Och som sagt, det får inte torka för snabbt för då blir det ju en hinna på det. Och sen, så, för det ska helst torka inifrån och ut. Ju. Ja, allt kött som ska torkas ska torka inifrån ut. Mm. För att det blir helt annorlunda om du, torkar utifrån in. För då kommer du få torra sidor. Ja. Och då finns det chans att det blir bakterier. Ja. För att du vill ju bli av med vattnet. Ja. Du ska, all matlagning egentligen är att du ska kontrollera vattenmängden i råvaran. Ja. Så. Och jag var ju lite orolig i början med. Jag tänkte... Sommar, det är hög luftfuktighet och så vidare. Men jag har inte haft några som helst bekymmer med detta. Nej, alltså men det är på grund av att du har torr luft. Mm. Det, så länge, och här har vi fukten igen. Ja. Tar du bort luftfuktigheten så blir allting mycket bättre. Men det som kan hända det är att man ska, även om det är för dålig ventilation och för hög luftfuktighet, att man får alltså mögel på... Och då är det ju bara att kasta det direkt. Ja. Så, då är det bara... Öppna upp den här. Öppna upp den. Så. Ska vi se här. Ja, det var hänga in också. Gjort så att du har utfläkten som ni kan se där. Den drar ut luften. Och så den här skylten. Och här har du inluften. Och här har du varanlampan. Och så är det bara att stänga. Och så tittar man till det och så klämmer man på köttet då och då för att känna. Så att man får det lagom. Ja. Jajamän, vi kunde inte hålla oss. Vi hade gjort lite såna här innan och jag tycker det här är så jävla gott. Det här är världsklass på din. Vad heter det? Sen är det hur man vill ha dem. Jag vill ju att de ska vara, jag vet inte vad det heter på svenska, men så är wet på engelska i alla fall inuti. Att de är lite... Inte helt torra. Nej.
Och det gör du genom att du känner ju på dem efterhand. Mm. Har du lite motstånd då, så, och sen lär man sig med tiden hur mycket man vill ha då. Och så det. Ja, och det är precis som du sa. Mm. Det du säger det här. Det går inte att jämföra. Mm. Ja, det är ju rygg. Ryggen, ja. Ryggen på en gris, och den är ju inte alls lika bra. Nej, och det är på grund av att du har bättre mouthfeel med den här, på grund av att det är grövre fibrer. Mm. Prova att göra det. Jag tror ni kommer att tycka det är lika gott som vi tycker det. Ja. En kall öl och ja. Mm. Och det är ju, alltså, det är ju nyttig mat också. Jag menar, det är inget fett. Nej, och det är ju ganska lite salt. Mm. Kryddorna är nyttiga. Mm. Så är det, liksom, det är bra mat. Kanonmat. Och mycket bättre och nyttigare än chips i alla fall, kan jag säga. Så att, och som sagt, va, man kan ju göra det här på vilket kött som helst. Men vildsvin har vi i alla fall i södra Sverige gott om. Så att, okej, det var allt för den här gången.